I alla fall. Hej. Jag är tillbaka för att säga att det möjligtvis... Förlåt, ska jag på. Jag tänkte säga att det kanske inte blir några videos tills på fredag. Från den här dagen. Den här kommer ut. Med tanke på att jag gör samma dag. Jag ska på sommarläger. Borde gå dit också. Fast det är lite för sent nu eftersom det börjar idag tekniskt sett. Eftersom jag laddade upp där över klockan 1 på natten. Så tekniskt sett är det idag det börjar. Så det är lite för sent kanske. I alla fall så har jag tur att jag ta med mig iPaden. Och jag filmar lite vlogs där. Men jag tror inte det. Men jag har ju mobilen så då kanske jag kan göra något åt den då. Så ja. Det kommer finnas länk i beskrivningen till det där sommarläget. Sen ska jag inte säga namnet. Jag vet inte, det kanske... Det förenade kanske... Inte för att jag tror det, för jag tror inte att det är så. Men man vet aldrig att jag inte får nämna det. Dessutom påminner väldigt mycket om något dåligt när man hör namnet. I alla fall, men länken till deras hemsida finns i beskrivningen. Och där kan man anmäla sig till nästa sommarläger. Det finns påsklovsläger också, höstlovsläger. Så man kan börja på. Ni kommer först tveka, jag lovar. Ni kommer tveka. För det är dyrt. Jag tror det kostar 3 500 för en veckas läger. Och nu tänker ni säkert att nej usch vad dyrt, det där tänker jag aldrig gå på. Men gå på det för det är värt det. För mig gjorde det inget till dit. Jag var för mina föräldrar som betalade dem och övertalade mig att gå dit. Och jag ångrar ju inte direkt att jag gick dit. Snarare att jag önskar att jag hade gått dit tidigare. Så ta risken och betala bara för att se hur det är åtminstone. För det är riktigt härligt där. Så kanske vi ses nästa sommar. Inte för att det är så många som skulle vilja träffa mig. Jag har 4 prenumeranter nu tror jag på Let's Play Gaming. Jag vet inte som alla mina som känner mig på Minecraft 0.0. Jag vet inte som alla de som är på Let's Play Gaming alltså. Så gå in på sidan. Anmäl er till nästa sommar eller höstlovsläget eller påsklovsläget. Om det går och anmäla län. I alla fall, gör det. Och så ses vi antingen det är på lägret